Hej, jag heter Pia-Maria Thorén och jag är grundare av Agile People. Och idag vill jag prata med dig om något av det viktigaste jag vet, och det är att skapa psykologisk säkerhet på jobbet. Jag har funderat jättemycket på det här med psykologisk säkerhet och vad som är det viktigaste. Så efter 25 år som konsult och har tittat på forskning om framgångsrika företagskulturer så tror jag att jag nu med säkerhet vet vad det viktigaste för ett företag är. En förutsättning för agilt lärande är ju psykologisk säkerhet. Och jag har tänkt mycket på att det här då kan öka både produktivitet, engagemang, prestation, lärande, innovation och skapa en fantastisk kultur i en organisation. Det handlar egentligen inte om inre motivation eller engagerade medarbetare, en fantastisk arbetsplats eller personalchefer eller förtroende eller högre syfte. Det allra viktigaste för att man överhuvudtaget ska kunna börja jobba med någon av de andra grejerna, det är att vi har en psykologisk trygghet. En grundplattform är att vi har en psykologisk trygghet så att vi inte känner rädsla på jobbet. Jag skulle vilja prata lite om varför jag tror det. Jag tänkte ta upp några exempel här. Ibland så sitter vi ju helt tyst och vi ställer inte den där frågan som hänger i luften fast vi vet att det här är en fråga jag har och den behöver besvaras. Men för det mesta är vi upptagna med att fundera över hur ser jag ut om jag ställer den här frågan och verkar jag dum då? Istället för att säga vad vi verkligen tycker eller ställa de frågor vi behöver svar på. Men du tänker att ja, men vi tar det sen eller vi löser det senare. För den här läraren här på bilden, han verkar ju veta vad han pratar om. Och sen är jag säkert bara dum som inte fattar. Ett annat exempel här skulle kunna vara att du går omkring och har en idé som skulle kanske lösa ett problem som du vet att ni har på företaget. Men det finns en risk, tror du, att folk skulle tycka att du bara skulle vara jobbig som kommer med en massa nya idéer hela tiden. Och att det skulle uppfattas mer negativt. När i själva verket det är andra då som faktiskt letar efter en ny lösning för att lösa det här problemet. Men vi är tysta. Tredje exemplet är kanske mer allvarligt. För här handlar det om en situation på ett sjukhus där det handlar om att en patient har fått för hög dos av ett läkemedel. Och doktorn vet inte om det här, men sjuksköterskan vet om det här. För sjuksköterskan har ju direktkontakt med patienten varje dag och kan se hur patienten mår och förstår att den här dosen är inte bra. Men förra gången som hon berättade det för doktorn så sa hen att sjuksköterskan var inkompetent. Så hon säger ingenting den här gången. Faktum är att ingen vill gå till jobbet och se dum eller inkompetent eller vara påträngande eller pessimistisk. Vi vill alla vara smarta och hjälpsamma. Och vi berättar inte om saker och berättar inte om nya idéer vi har, om det finns en chans att någon kommer att hugga oss i ryggen eller att baktala oss eller att det vi säger kommer att misstolkas på något sätt. Och det här är ju väldigt enkelt att hantera egentligen då. Vi ställer inga frågor, vi erkänner inga svagheter eller misstag. Vi kommer inte med nya idéer och vi ifrågasätter inte saker så som de är. Status quo, alltså så här är det. Istället så behöver vi bryta den här trenden och barriären. Vi måste vara modiga, vi måste gå först. Och då öppnar vi upp för andra att göra samma sak. Ställ den här frågan som du behöver svaret på. Och då, i det här fallet så blev ju den här personen som sitter bredvid den här killen med frågan jätteglad, för hon hade ju precis samma fråga. Berätta för folk om dina idéer, för psykologisk säkerhet handlar om att
man inte kommer att straffas eller förödmjukas för att man berättar om sina nya idéer, sina frågor eller sina misstag. Och informera människor om dina observationer, för ibland så kan det rädda liv, som i det här fallet med den här felaktiga medicindosen. Så när arbetsplatsen känns utmanande men inte hotfull, då kan teamen upprätthålla det här, producera och bygga och bredda och vara produktiva läget. Oxytocin är ett hormon som vi har, och den här nivån av oxytocin stiger då i våra hjärnor och framkallar en känsla av förtroende och förtroendeskapande beteende. Det här med psykologisk säkerhet är en jättestor framgång om man lyckas med det i ett team. Men vem är jag att prata om det, kanske du undrar. Finns det några bevis som faktiskt är vetenskapliga, som bevisar att psykologisk säkerhet verkligen är det viktigaste av allt? Ja, låt oss börja med den forskning som gjorts av Susan Whelan, som är psykologiprofessor från Temple University. Hon studerade ju gruppprocesser och drog slutsatsen att i ett omoget team så blir de frågor som du ställer dig själv ett hinder för att prestera. Du fokuseras mer på hur du uppfattas och om du accepteras eller inte, istället för att fokusera på produktivt arbete när du inte känner den här tryggheten. Och de sociala gruppprocesserna tar över för mycket av människors uppmärksamhet och gör att man fokuserar mindre på produktivt arbete. På senare tid så har vi haft en djungel av certifieringar och olika ramverk och metoder och modeller. Men vi ser en övergång till en större enkelhet i vad som verkligen definierar det agila sättet att tänka och arbeta. Och ett sådant enkelt ramverk är ju Modern Agile, som jag beskrev i princippresentationen. Och här, den fjärde hörnstenen här handlar ju om att fokusera på psykologisk säkerhet, just att det är en av de här fyra hörnstenarna i Modern Agile-ramverket. Det tredje exemplet här, ett praktiskt exempel som jag vill lyfta fram, är Google, som har gjort en jättestor tvåårig studie om vad som gör framgångsrika team framgångsrika och högpresterande. Det kallas för projekt Aristoteles, och du kan läsa mer om det på deras hemsida. Men de kom då fram till, efter att ha studerat mängder med team, att de fem viktigaste framgångsfaktorerna i effektiva team som de som studerade teamen identifierade. Och här var då psykologisk säkerhet den allra, allra viktigaste faktorn. Det var också struktur och klarhet, dependability, mening och syfte och impact var också viktiga kategorier, så att säga, när man såg vilka team blev högpresterande eller inte. Men de verkar inte ha så mycket betydelse om inte psykologisk säkerhet fanns i botten som en grund. De trodde ju först att om de satte väldigt kompetenta och framgångsrika high performers i teamet, så skulle de tillsammans bilda det mest framgångsrika högpresterande teamet. Men det visade sig vara helt fel. Och istället handlade det om samspelet och relationerna mellan medlemmarna i teamet. Det var det som var det viktiga. Och det spelade inte så stor roll om de var hög eller låg eller medelpresterare, så att säga, om de hade kategoriserats som något av det här. För om tryggheten inte fanns, så verkar inte resten spela så stor roll. Så de här högpresterarna, de börjar ju konkurrera med varandra och kämpa om makten och så vidare. Så de teamen visade sig inte vara de mest högpresterande. Paradoxalt nog då. Nu har vi en definition här på psykologisk säkerhet, och jag har en kort definition som ser ut så här. I ett teamklimat som kännetecknas av ömsesidigt förtroende och respekt, där individer är trygga med att vara sig själva. Och sen har jag en lite längre också, som ser ut så här.
Psykologisk säkerhet refererar till en individs uppfattning av risker med interaktioner eller tilliten till att om man i ett team inte riskerar att uppfattas som ignorant eller okunnig, inkompetent, pessimistisk eller kontroversiell. I ett team med hög psykologisk säkerhet känner sig alla bekväma med att ta risker. Teamens medlemmar känner sig säkra på att ingen annan i teamet kommer att skämma ut eller straffa en individ som erkänner misstag, ställer en fråga eller kommer med en ny idé. Och sen är det ju då en smaksak vilken man föredrar av de här två definitionerna. Den korta kanske är lite mer kärnfull, men den långa ger lite mer information. Amy Edmondson är ju den som har från början kommit fram till det här uttrycket psykologisk säkerhet, psychological safety. Och hon gjorde massor av forskning och hon jobbar som professor vid Harvard Business School. Och den här filmen är fantastisk som ni hittar på YouTube i spellistan för den här utbildningen. Vi kan undvika misstag om vi skapar psykologisk säkerhet. Så det kan man ju fundera på. Vilka situationer skulle vi kunna komma på där vi kan undvika misstag om individer hade känt psykologisk säkerhet och kanske ställt rätt frågor? Fundera på det. I ett högpresterande team så är det ju den tiden som man spenderar med varandra för att lära känna varandra lite djupt. Alltså, ju mer tid man spenderar för att prata om privata saker istället för att tro att man kan optimera genom att bara prata jobb, så kommer teammedlemmar närmare varandra och tenderar att producera bättre saker tillsammans, vilket ökar outputen från teamet. Så vi hjälper varandra att lyckas. Den här kvadranten är från Amy Edmondsons forskning. Och hon tittade på sambandet mellan motivation och ansvarstagande och psykologisk säkerhet. Och hon såg då i sin forskning att när värdena på motivation och psykologisk säkerhet är höga, bägge två, det är då man kommer i sån här, en lärandezon som man är. Det är möjligt att lära in nya grejer. Det är möjligt att prestera på topp när man har båda dem uppfyllda. När man bara känner sig psykologiskt säker men har låga värden på motivation, ja, då är det lite bekvämt. Men man är ju inte så motiverad. Så det är ganska komfortabelt. Men det är ju inte hög nivå på att leverera värde till någon kund eller så. Å andra sidan, om nivån av psykologisk säkerhet är låg och motivation och ansvarstagande är väldigt högt, då kan man ju känna sig väldigt frustrerad. Då kan vi känna ångest. För vi är ju otroligt motiverade, men vi känner oss inte säkra att agera. Det är så jag känner mig ofta när jag jobbar i stora företag. Och jag ifrågasätter strukturer och hur man jobbar och så vidare. Då man stångar sig nästan blodig ibland i de här situationerna. Så den kan jag känna igen mig i väldigt väl. Det värsta stället att vara på, det är när man har låga värden på bägge två naturligtvis. Ja, så hur ser man då till att människor befinner sig i den här högsta, översta kvadranten. Där inlärningen är som bäst och som störst och där prestationen är överlägsen. Ja, om vi är chefer och HR så kan vi alltid börja med att visa oss sårbara själva. För det är faktiskt så vi bygger psykologisk säkerhet om man är chef eller HR-person eller ledare av något slag. Att man kan erkänna misstag och låta hela personalen eller hela teamen lära av det. Då börjar människor också att släppa fram sina känslor och medge sina egna misstag. Men det är först när ledaren går först som människor känner sig trygga att göra det. Så tips för att man
som ledare kan snabba på inlärningsprocessen skulle kunna vara att ställa massor av frågor. Typ, vad tycker du om det här? Vi behöver allas kompetens för att lösa det här problemet som vi har framför oss. Jag har inte alla svaren som chef. Jag gör också misstag. Och jag har kanske några svar att bidra med. Men vi behöver använda vår kollektiva intelligens för att komma fram till de bästa svaren här. Och då behöver vi skapa den här nödvändiga, trygga platsen för att tala ut när något inte står rätt till. Så om vi gör de här grejerna när vi är ledare så kan vi maximera lärandet genom att göra det okej för människor att ställa frågor före och efter det att de gör misstag, helst före då. Så att hela organisationen kan lära sig snabbare, vilket är målet här. För att om man inte berättar om sina misstag, ja, men då är det ju ingen som lär sig av de misstagen som andra människor gör. På en psykologiskt trygg arbetsplats så uppmärksammar man och förstärker god prestation genom positiv feedback. Och vi låter människor misslyckas och det är okej. Och vi provar igen och igen och i slutändan kommer vi att lära oss. Jag har två sådana här cirklar som jag skulle vilja berätta om för er om. Och den första utgör psykologisk fara då. Och det är ju när man är rädd för att erkänna misstag. För då skyller man på andra. Man letar efter syndabockar i organisationen. Och då är vi också mindre benägna att dela olika synsätt med varandra. För man vet att om jag berättar allt jag kan eller allt jag vet så kanske det är någon som skyller på mig. Att det var mitt fel att det här inte gick vägen. Och då kan vi falla offer för något som vi kallar för the common knowledge effect. Och vad är det då? Ja, men det är ju när alla tycker att vi vet någonting. Och så kommer det någon som säger något annat. Som säger, nej men så är det inte. Och till exempel var det ju Copernicus då för länge sedan som kom och berättade att det var jorden som cirklade runt solen och inte solen som cirklade runt jorden. Och alla vetenskapsmännen på den tiden sa att han var tokig. Och de kastade honom i fängelse. Och de sa att han var galen mer eller mindre. Då. Och det var ju ett typexempel av the common knowledge effect. Men Copernicus hade ju faktiskt rätt. Och satte sig upp då mot den här, vad som var common knowledge på den tiden. Psykologisk säkerhet å andra sidan, det är ju när man känner sig bekväm med att erkänna misstag. Man tycker det är okej. Och vi lär oss alla från de misstag som alla gör i hela organisationen. Och det bidrar ju då till att vi också känner att vi kan dela våra idéer. Vi kan dela våra lärdomar och vi kan dela vår kunskap med varandra. Och vi utbyter misslyckanden. För då kommer vi också kunna uppfinna bättre saker och fatta bättre beslut. Och skapa bättre lösningar för våra kunder. Vi får ett bättre innovations- och beslutsfattande klimat helt enkelt. Så vi har jättemycket att vinna på att öka psykologisk säkerhet i våra organisationer. Så det var vad jag ville dela med er idag. Vi hörs igen nästa gång. Ha en fin dag!